allesammans! Idag kommer det bli en liten kort vlogg där jag bara berättar några saker för er. Den första saken jag ska berätta, ställ frågor i kommentarerna för att jag ska ha en Sofia svarar snart. Så det skulle vara jättekul om ni ställde massa frågor i kommentarerna och ja, så blir det snart en Sofia svarar del 1. Så ja, för 10:e gången ställ frågor i kommentarerna. Nästa sak jag ska säga är att jag ska gå på bio med min stora syster. Jätteintressant för er, men jag tänkte bara säga ja. Och jag har märkt att vissa videos som jag laddar upp går inte att kolla på från mobiler. Jag vet inte varför, det är jättekonstigt. Tänk om man inte kan kolla på den här från mobilen ens. Men det är jättekonstigt. Jag försöker verkligen fixa det. Jag har provat allting. Men det går liksom inte att kolla på vissa videos från mobilen. Men om ni har lite tålamod så ska jag försöka fixa det. Och förhoppningsvis så kommer det snart funka igen. Och på tal om ingenting så har jag organiserat mina rås. Kolla vad fint! Wow! Så här är lite rouge och contouring-grejer. Jag håller på att organisera mitt smink här eftersom snart ska jag ha en min smink-kollektion-video. Så jag håller på att organisera lite så snart ska ni få se en smink-kollektion. Och kommentera om ni vill att jag ska göra lite så här videos, till exempel en video om till exempel alla mina rouge eller alla mina mascaror eller någonting sånt. Eller alla mina produkter från ett speciellt märke. Eller liksom någonting sånt. Jag köpte en tidning. Med Pretty Little Liars. Kollar ni också på Pretty Little Liars? Kommentera det också. Jag älskar Pretty Little Liars. Jag är på... Jag har sett klart 4:e säsongen. 5:e säsongen kommer väl typ i februari eller något. Men ja. Det här var allt för den här videon. Lite... random video. Men tack för att ni tittade. Som sagt, kommentera frågor i kommentarerna. Så ses vi i nästa video. Hej då!